11 november 1952. Konung Gustaf den sjätte Adolf fyller 70 år och på födelsedagen är hela huvudstaden flaggprydd och feststämd från tidig morgon. Tidig morgon, ja. Kungen själv, prinsessan Ingeborg och prins Bertil var arla nere vid centralstationen för att hälsa kung Haakon av Norge och kronprins Olav välkomna till Stockholm. Prins Wilhelm hörde också till de välkomnande svenska kungligheterna. Denna dag var huvudstadens befolkning ovanligt morgontidig. Statsministern och riksmarskalken konstaterar belåtna att dagen har börjat bra. Och fortsättningen går i samma stil vid vaktavlösningen på slottet, då skånska hemvärnet övertar ansvaret för födelsedagsfirarens säkerhet. Precis klockan 9.25 på födelsedagen gick majestätet ut på borggården för att hälsa sin skånska vakt. Han räknade sig alltjämt som hertig av Skåne, sa han. Hemvärnsmannen Troedsson hörde till dem som fick speciell pratstund med kungen. Klockan 10, Te Deum i Storkyrkan. I den första bilen kommer vår konung med kung Haakon av Norge. Danmarks kung Frederick med prins Wilhelm. Danmarks och Sveriges drottningar Ingrid och Louise med prinsessorna Birgitta och Margareta. Klockan 10:30 anlände Finlands president Paasikivi till Bromma, mottagen av prins Bertil och kompletterande skaran av höga nordiska gratulanter. Klockan 12, rikssalen i Stockholms slott. Den insamlade nationalgåvan ska överlämnas till konungen. Kronprinsen med systrar ville givetvis vara med när farfar skulle ta emot svenska folkets födelsedagspresent. Mm.
Statsminister Erlander överlämnar resultatet av folkinsamlingen till kungens födelsedag. En sparbanksbok med innestående 5 miljoner kronor. Konung Gustav den sjätte Adolfs årsfond för svensk kultur. Och så klockan 14.30. Vår 70-årige konung far med sin drottning i kortege genom huvudstaden, hyllad med en värme som ingen novemberkyla rår på. Sjuttioårsdagens afton, Lejonbacken utanför Stockholms slott. Måste vårt land gå en lycklig framtid till mötes i frihet och med fred. Och så stämmer vi upp efter ett kraftigt fyrfaldigt leve för Sverige. Du gamla, du fria, du fjällhöga nord. Leve Sverige, leve det! Bra! Bra!